What the? Nej fan, vad ska jag skriva utan T9? Utan T9, varför då? Jävla motherfucker! Men helvete. Castle of Heroes, en film av skit. Så jävla skitigt är det alltså. Det är lite fint. Yeah. I know. Jag stödde på mobilen. Jag håller på mobilen, du vet. Nej, helvete, inte myst. Det blir kameran i mig. Jävla kameran. GTA också. Yeah. Ossi. Trumset med gitarrer. Berg. Yeah, rocka, yeah. What the fuck are you writing, motherfucker? What are you writing? Det vill du inte veta.